Och välkomna tillbaka till vår tredje kvartsfinal i vår SSL-turnering. Vi har nu kommit till en match mellan vår röda sörg, ingen mindre än Litium. Kanske inte rätt uttalat, men i alla fall. Vi har i det andra laget vår gröna Protoss, ingen mindre än Psyche. Och som ni troligen hör så är min kvalitet lite bättre, och det beror på att jag idag fick min Logitech G35 i brevlådan. Vilket jag inte klagar på, jag tror inte ni klagar på det heller. I alla fall, vi har sett två kvartsfinaler än så länge. Vi har två kvartsfinaler kvar för att gå vidare sen till semin och finalen som sagt redan är spelade. Men jag tänkte att alla har inte möjlighet till att ha filen hemma hos sig, så det är lika bra att alla kan se dem här på YouTube. Psycho från WoW, Litium från Real Life. Litium hette innan Nym, för han var faktiskt med i den första turnén jag hade med. Och han kände sig manad till att vara med den också, trots att den gick riktigt så bra för han i första. Men han har haft tid att öva, och han kom tillbaka mycket starkare, mycket mer sörgigare. Vi kommer se Psycho börja upp med en gateway. Inget konstigt riktigt med det. Vi har en spawning på väg för Litium. En ganska tidig spawning på. När man tänker på det. En 13 på. Inte allt för sent, inte allt för tidigt. Vi får helt enkelt se. Psycho tar gas i alla fall. Och vi ser på Juni kan vi säga att oj, oj, oj. Psycho leder faktiskt ifrån 16 eller 13. Men som sagt, Zerg tar igen sig ganska snabbt så länge man använder sin larva. Precis. Vi ser ingen koblikon här, ser vi om Saikon. Nej, det var ingen koblin. Nej. Litium scoutar i alla fall. Han kommer se exakt var Saikon befinner sig. Och detsamma gäller för Saikon. Drone och probe, är de inte vackra tillsammans? Ja. Nej, inte särskilt. Passar inte vara med nöj. Psycho parkerar faktiskt sin probe ute vid expansionen. Vad har han tänkt att göra, tro? Och inte ska jag få en tillgång, men Litium har faktiskt Zerglings. Och den här dronen är på creep. Och det var nog faktiskt sista han kom på att göra. Där ryker scouten. Så är det vad som hände med Litiums drone. Han försvann också. I alla fall, Cybernetic-scoren är precis klar här. Har han råd till Warpgate? Det har han inte! För han kör Stargate! Oj, oj, oj. Det var oväntat, men ändå har han börjat med sin andra gas nu, så han kommer få in en hel del gas. Stargate på väg, och vad har Litium till att försvara sig med då? Han har en spankroll, helt klart. Och han tar sin expansion, ja, ja. Det ser bra ut. Och så vet vi inte om han är beredd på Stargate som är på väg in. Men en till gate är på väg upp, och Warpgate som är ett måste. Roaches på väg nu också för Litium. Och den här queenen gör sitt jobb helt enkelt. Men vi ser att Litium faktiskt har tagit en hel del map control nu. Han har tagit ett scenariatorn, han ska ha två baser med sina overlords. Han tar det andra så länge som det också. Så just nu map-kontrollen står i Litium favor, men det värsta är att Litium inte har någon aning om det som väntar här. Phoenixes, ja. Jag hade ju kunnat tro Void Race, men Phoenixes är inte dåliga de heller. Inte alls. Mot Zerg så är de ju ännu bättre för att kunna snipa Overlords utan något större är hot. Det är ganska effektivt. Helt enkelt. Och vi ser att de Chrono boostas ut också. Nu ser jag att Litium är klar med sin expansion. Queenen. Som först jobbade här, men bytte arbetsplats helt enkelt. Några drones som gör exakt detsamma. Och jag har fem roaches på väg ut för Litium. Som kommer troligen kunna göra en hel del skada. För två... Phoenix kan inte göra så mycket mot Roachen, men de kan göra en hel del skada på Overlordsen. Och just nu har vi faktiskt ingen Queen här, för Queenen står där nere och han är alldeles
på väg att poppa ut. Men här kommer Roacherna. Psycho kommer se dem. Och hur kommer han reagera på det? Han har ändå en faktiskt helt okej wall-in. Men Cellops vinner inte över Roaches. Med lite micro, det vill säga. Force på väg upp och en tredje gateway också. Men vi kommer se att de här... Åh, de kommer kanske kunna plocka queenen. De har ju en dinog att plocka upp den igen. Ja. En queen går ner. Men en ny på väg och en ny queen som inte står på creep. Och han har faktiskt energy på flera av de här. Och ja, det här bådar inte gott. Spårcrawlers på väg upp nu. Sex spårcrawlers på väg upp. Helt enkelt. Men jag tror ändå inte. Oh, han måste ha bytt supply lockat lite där, i alla fall. Phoenixen. Åker över, men nu är spårkrollen upp och då kan faktiskt inte Psychos Phoenix göra särskilt mycket. Se att, oj, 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 en Roach har faktiskt gått ner här. Men så också en Cellot. Jag missade det där, det var inte bra, det var inte bra. För sånt, det är sånt man får öva på, men en sak i sänder. Idag är Mick, imorgon världen. Roacherna pallar sig hemåt, de förstår att vi kunde inte döda hela Protoss-basen. Som vi hade hoppats på. Men en annan gång. Vi kommer tillbaka. We'll be back. Psycho tar sin natural. Ja. Varför inte. Han befinner sig i en ganska bra situation. Med Phoenixer som harassar alla. Och faktiskt harassar Roacherna också. Men nu går han på queenen. Kommer han kunna ta ut den här med. Och han har faktiskt inte investerat alldeles för mycket i sin Stargate. Han har bara gjort de där tre. Och om vi räknar kills, 2 kills, 1 kill och 3 kills, 6, numera 7 kills, numera 8 kills. Ja, de har ju helt klart betalat för sig. Det kan man väl säga. Och de håller lite väldigt långt ner på supplyn. Och det ser vi att Sergeant leder med det dubbla. Det är mycket skillnad nu när det Sergeant med, får vi tänka på. Unique Annexation, vi har 33 probes mot 18 drones. 18 drones på 2 baser är väl inte riktigt vad man är ute efter. Man skulle ju gärna ha det 4-dubbla. Nästan det 4. Inte riktigt det 4-dubbla. Phoenixen fortsätter flyga här runt. Scouta, försöker se allt samtidigt som Sarko faktiskt mova ut med sin ground. Den är också intressant. Men ser... Jag tror han såg det. Han såg det helt enkelt. Men vår armé är på väg ut nu. Med Phoenixerna som kommer de plocka Sörlingen. Just nu visas de Sörlingen. Mister. No. Ja, de plockar Sörlingen. Jo då. Det är en forward probe som troligen kommer droppa sin kusin. En forward pylon. På gold-expansionen. För att kunna reinforce snabbare. Vi kommer vänta och se. Proben gör inget just nu. Psycho Grandis behöver göra detta. För han har så stora med just nu. Att han troligen kommer bara kunna mova rätt in här. Om vi ser så är det Spinecrawlers på väg upp. Men de kommer inte in att poppa. Och de där tre roacherna. Kan inte göra någonting. Mot så här många stalkers. Fokusen är oss. Åh, vi ser en perfekt placerad force field av den ensammaste centren jag någonsin sett. Stalkerna plockar bort spårkrollerna så att Phoenixen kan helt enkelt hjälpa till, men just nu behövs inte ens det. Psycho maler genom litium expansion. Och det här ser inte bra ut för litium. Lite mer roaches poppar. Vi har faktiskt 11 roaches, men vi har 19 stalkers. Och det är alldeles för mycket. En force field kommer blocka hälften av roacherna och de kommer kanske alla gå ner, jag är inte säker. Och Phoenixarna plockar upp, det där är inte optimalt. För nu kan ingen av Phoenixarna skjuta, men han håller dem på plats. Och kan troligen plocka ut allt med stalkarna, och Lithium säger faktiskt GG, Psycho säger GG, och den här matchen blev relativt snabbt över.